bort. Den matchen på lösning. Men var det samma av de andra då eller? Ja, det är nu det är i år när jag läser det i mars. För mig får du vara igång med tiden. På den sidan? Du måste komma samma dag och vänta dig så. Jag kan läsa dem här och då. Jag sa då. Är det inte logiskt då? För jag har inte fått den diskussionen här. Då ska jag ha jobb med sen att då. Jag vet inte vad som har rätt sig. Det är jag mot det här. Det var i maj. Caterina è la madre.